Tack. Slutreplik, finansministern, varsågod. Ja, tänk Emil, tänk om det var så enkelt att bara man sänker skatten så blir det massa jobb. Tänk om det var så enkelt, tänk om forskningen visade det. Men så är det ju inte. Det är ju inte så att de länder i världen som har lägst skatt har högst sysselsättning. Det är nästan tvärtom. Därför att skatter, självklart påverkar alla skatter ekonomin. Men vad man använder skatterna till, det skapar också jobb. Utbildning skapar jobb. Infrastruktur skapar jobb. Tåg som kan leverera varor i tid till företagen, det skapar jobb. Äldreomsorg skapar jobb, inte bara åt de som jobbar där, utan alla kvinnor som kan jobba istället för att ta hand om sina gamla. Barnomsorg skapar jobb, inte bara för de som jobbar där, utan för alla föräldrar som kan gå till jobbet. Välfärdssamhällen, starka välfärdssamhällen visar sig vara de samhällen som levererar bäst i hela världen. Men med starka välfärdssamhällen följer också höga skatter. Men kombinationen smart beskattning, väl spenderade pengar på välfärdssamhällen, det skapar hög sysselsättning, tack, många jobb, och det kommer den här regeringen stå för. Tack.